Tältet är din trogna följeslagare som ger dig skydd vid oväder och är din trygga plats för vila. Här kommer vi gå igenom hur du väljer rätt tält till ditt äventyr och hur du tar hand om det så det håller en hel livstid. Fundera på vad du ska använda tältet till och sen väljer vi modell efter det. Är det för fjällvandring, en resa eller en kajakpaddling? Hur många ska bo i tältet? Ska det användas både vinter och sommartid? Och sen bör man fundera på, är vikt och packvolym någonting som behöver prioriteras? Ett bra tält ska vara enkelt att sätta upp i alla väder och ska ha slitstarka vävar så det tål mycket slitage. Sömmarna ska vara både vattentåliga och starka. Tältet ska ha många ventilationsmöjligheter för att förhindra kondens och ett starkare myggnät som håller insekterna borta och hjälper till att ventilera. Tunneltälten är den vanligaste varianten i svenska fjällen och detta på grund av att de har en stor absid, det vill säga det utrymmet innan sovdelen där man kan förvara sin utrustning. I absiden finns det gott om utrymme för förvaring och torkning av din utrustning och om vädret är dåligt kan man också sitta och laga mat. Tunneltält är lätta att sätta upp och du börjar alltid med en kort sida mot vinden. Välj ett tält där både inner- och yttertältet reser samtidigt. På så sätt undviker du att innertältet blir blött vid regn. Det här är ett självstagande tält, ett så kallat kupoltält. Ett kupoltält tar mindre plats än ett tunneltält. Eftersom kupoltält är självstagande kräver de inte markpinnar, vilket gör att man kan ha dem på hårdare underlag, som klippor till exempel. De korsade bågarna gör tältet spänt och ett tystare tält i hårdare väderförhållanden, som till exempel en stark vind. Väljer du ett kupoltält får du oftast högre takhöjd inne i tältet, men en mindre absid jämfört med tunneltält. Ta hand om och vårda ditt tält så det håller länge, så att ni tillsammans kan uppleva många äventyr ihop. Börja med att slå upp tältet hemma när du är i en trygg miljö för att få en förståelse för hur det funkar. Då kontrollerar du att tältet är helt och ser så att inga delar saknas. Tältets stormlinor ska vara spända, men inte för strikta så att tältets form deformeras. Tältet sys ihop med bomullstrådar som ska svälla när det blir blött. Men ibland när det regnar mycket så hinner inte trådarna svälla och det kan då börja droppa in i tältet. Det kan åtgärdas sen när tältet är torrt med hjälp av en silikonspray man kan köpa. När du packar ihop tältet är det viktigt att kolla att du inte har glömt någonting inuti det som kan skada tältet vid ihoppackningen. Är tältet blött eller fuktigt, ha det då om möjligt upprest så länge som möjligt så det hinner torka. Sen när det är dags att fälla ihop tältet, plocka då ur markpinnarna. Men behåll gärna en eller två stormlinor uppe så vi slipper att tältet står och slår i vinden och undviker onödiga skador. Tältbågarna mår bäst av att vikas på mitten, så att den elastiska linan inte drar på sig onödiga skador och blir försämrad med tiden. Vik ihop tältet snyggt och prydligt så undviker du trassel och gör det lättare och smidigare att ställa upp nästa gång. Vi rekommenderar att du hänger upp tältet när du kommer hem så att tältet kan torka ordentligt och undviker att mögla. Och det blir också lättare att borsta bort smutsen som har blivit kvar. Börjar väven se torr ut kan man impregnera tältduken för att få tillbaka den vattenavvisande förmågan. När behovet av komfort är större än behovet av liten packvolym och låg vikt finns tält för stora familjer och många personer. I sådana här familjetält finns det separata sovutrymmen. Det är nästan som en liten lägenhet kan man säga. Hoppas du ska trivas med ditt nya hem.